Det är då dags för lucka nummer 15. Och idag tänkte jag bara egentligen ge en liten påminnelse om juletiden och någonting man kan försöka komma ihåg. Alltså, jag märker att det är jättemånga som är stressade och pratar bara om oj, vad ska jag köpa åt min pojkvän, vad ska jag hitta åt min kompis, vad ska jag köpa åt föräldrarna. Alltså en massa jäkla prat om hur man ska köpas hit och dit. Istället för att man går och lägger ut en massa pengar på sånt som man inte ens vet om den andra vill ha eller behöver. Så fråga. Dessutom, varför ens ta sån här stress? Alltså det är inte meningen att man ska stressa. Speciellt inte över att köpa saker åt andra. Jag menar, jo, det är alltid kul att få lite nya grejer. Men alltså jag värderar nog hellre tid än saker. Kom ihåg att det är nu som man ska ta tid att umgås, få på en extra kaffe eller kanske få på en bio tillsammans, gå på julmarknaderna. Passa på att vara med dig som du tycker om. En chokostång och så är jag riktigt nöjd. Så till exempel i år, vårt flickkök bestämde sig för att få ut och äta tillsammans istället för att vi börjar byta en massa julklappar. Och jag har en kommit överens med Anders om att det kommer inte att bli några dyra klappar i år. Och så har vi med familjen då förstås en lång och stelsam jul hemma hos oss. Och det blir god mat och sällskap och mest det där som sagt att man får bara spendera tid tillsammans. Så snälla, ta inte julstressen, spring inte i butikerna i onödan. Och köp på riktigt ingenting som du inte ens vet att oj, kommer den här personen gilla det här. Om inte hittar någon så köp hellre någonting som på säkra sidan. Typ som choklad. Som sagt, en liten påminnelse bara.